Bravo, bar, nu si non. Nu si non. Thank you.
Yeah!
skin, den skin. Kör hårdare in dig. Hej, kom med, detta är fåan nu! Kom med, kom med, hej! Hänga, hänga, kom med! Kom så! Thank you.
Ja, det är otroligt, otroligt sjukt. Sjukt långa andra halvlek, men vi spelar absolut inte bra, men vi fightar som fasen tillsammans. Och det är otroligt, otroligt skönt efter alla matcher vi har torskat nu, så att det går inte att beskriva skönt det. Vi hittar väl hyfsade ytor att spela i liksom och komma loss, och mycket diagonala och kan vända upp oss där, så att då